som en ständig solförmörkelse, med matt sken och inte alls som den brukar. Efter den stunden utsattes människor ständigt för krig, svält och död. Så beskriver historieskrivaren Procopius år 536 situationen i Italien efter att en vulkan hade sprutat upp aska högt upp i atmosfären. När askan hamnar i atmosfären så kan den inte regnas bort utan den kommer ligga där. Det förödande i det här var att antingen en eller två till vulkaner också kom att få utbrott de närmsta åren. Det här fick stora omvälvande konsekvenser över hela världen. Man tror att askan ska ha legat kvar så att det året så kom aldrig sommar. Inte sommaren efter det heller. Utan det blev tre vintrar i följd. För människor här uppe i norr så tror man att det kan ha haft otroligt stora förödande konsekvenser. Till upp emot att 50% av populationen dog. När solens strålar som både skänker värme och ljus försvinner, kan människor då ha tytt sig mer till elden? Det är ett svar som vi inte riktigt vet. Men att man fortsatte att bränna sina lik vet vi utifrån de här kullarna som vi har här precis. Uppsala högar. Inne i de här högarna så längst ner i botten kan man säga så finns det en liten ansamling av brända ben och brända gravgåvor. Hur de här bålen har sett ut så kan det ha varit så att man byggde upp som ett tält av stockar. Inne i tältet så hade man som en bädd av mer stockar. Man tätade väggarna på det här tältet och så bar man in den avlidna. När man satte det här i fyr så bidrog den här tätningen av lera så att det blev ett otroligt drag och elden bolmade upp med en våldsam fart. De här bålen kan ha brunnit i flera dagar och det tog ytterligare dagar innan det verkligen svalnade av. Jag kan tänka mig att känslan att stå vid ett sånt bål liknar lite det vi kan känna när vi står framför valborgselden. Hettan och den här fascinationen när man ser ett riktigt stort bål brinna. När bålet har svalnat så valde man noga ut vilka brända benbitar och brända gravgåvor som skulle vara kvar. Resterande förflyttar man till en okänd plats som vi inte vet idag. Man la sedan på ett stenröse och vanligtvis så fortsatte man sedan att lägga torv och jord tills vi fick de här stora högarna och vackra högarna som vi har idag. Under den här tiden så tillkommer en ny sorts begravningsritual som skiljer sig från likbränningen. I ett mindre antal gravar runt om i Mälardalen, Uppland, så får vi båtgravar. Till exempel i Vendel. I Vendel så hittar man väldigt rika fynd i gravarna, vilket har fått den här tidsperioden i Sverige att kallas för Vendeltiden.